Då säger jag hej och välkomna till avsnitt nummer 15 av Bara Ben-podden. Och idag har vi ingen mindre än Pontus Farnerud, Sveriges snyggaste sportchef, född den 4 juni 1980 i Helsingborg. Den tidigare hockeyvirtuosens seniorkarriär började i Landskrona Boys och fortsatte i Monaco med lagkamrater som Trezeguet, Barthez, Gulli. Och efter nästan 100 matcher för den klassiska klubben drog flyttlasset vidare till Strasbourg, sen Sporting Lissabon, Stabäck och sist men inte minst Blåvitt. En ligatitel i Frankrike, en i Norge, cuptitlar i Frankrike, Portugal och Sverige. Dessutom 11 landskamper, plats i VM och EM-trupper och huvudrollsinnehavare i kultfilmen Vän med bollen. Hur är läget, Pontus? Tack, bra. Och tack för den presentationen. Intressant att avsluta med Vän med bollen. Det var väl lite där allt började för min del. Jag tänkte faktiskt stanna vid det här 11 landskamperna. För att när jag skulle kolla liksom hur många det blev så blev jag lite överraskad över att det inte blev fler ändå. Borde det ha blivit fler? Om du såg min min där, eller mitt ansiktsuttryck när du räknade upp 11 landskamper, så är det väl det jag känner lite fan över, om jag ska vara helt ärlig. Under den tiden när jag var som bäst, i Monaco-tiden kanske framförallt, så var det jäkligt tuff konkurrens i landslaget. Och dessutom så var det väldigt mycket att spela med erfarna spelare som hade ett visst antal matcher eller landskamper. Samma sak vad det gäller byte, flera landskamper i samma samling, träningslandskamper där man ofta ville spela med startelvan som spelade i kvalmatch också. Så jag har ganska många fler samlingar, men dock få landskamper, tyvärr. Har du fler än brorsan? Vet inte, men det tror jag nog. Han har nog bara en handfull landskamper. Däremot har han nog 2 mål på dem. Matcherna. Men nej, och det är väl också lite överraskande. Lite samma sak egentligen när han kom fram och slog sig fram och verkligen blev ett namn och var så hypad på den tiden, så blev det aldrig att han tog det steget som många andra i hans ålder tog från U21 upp till A-landslaget. Jag tror han har flest U21-landskamper av alla någonsin och likadant antal mål, för att han var ju säkert i U21 när han var 17, tror jag. Förmodligen. Okej. Okay. Jag blev som sagt förvånad. Och det är ju en ännu större gåta då att han har ännu färre landskamper, för han var ju också riktigt, riktigt vass. Och sen har vi också Christian Olsson och Antonio Matanovic, och ni har inga landskamper. Hur är läget? Jo tack, det är bra. Det är bra. Antonio? Bra med mig. Befinner mig i Stockholm. Det är kallt här också, så jag får vara med här från lite längre håll än vanligt. Yes, och med mig är det också bra. Jag har för protokollet och inga landskamper jag heller. Vi kastar oss in direkt i spelare ut här. Antonio, vilka är det som har lämnat? Ja, det är många. Det är ju helt rätt med fel. Vi är uppe i 9 spelare. Jag räknar med de som är utlånade också. Men 9 spelare har väl lämnat föreningen. Och det är ju en ganska anmärkningsvärd siffra, får man ändå säga, sett till tidigare silly seasons. En sån här stor rokad var ju ett bra tag sedan man såg. Det är ju väldigt spännande, det är lite nervkittlande, och det gör ju att jag älskar ju silly season. Jag tycker den säsongen är fantastisk att följa, och den är ju riktigt spännande i år, och speciellt med tanke på att när vi väl tar in en spelare så är det ingen som har breakat innan, utan det kommer verkligen som så här sista sekunden
för all del så presenteras ju spelaren först nästan på KG innan före media. Det tycker jag har varit fantastiskt. Nu ska det dock sägas att det sörras ju om en annan spelare här just nu, så det kanske breakat som innan. Men det är många som har gått ut och några väntade. Några får man ändå säga var jag personligen lite mer överraskad över att de har lämnat. Ja, och då tänker du på? Alltså, vi pratade om det i podden innan vi tog julledighet, så när vi skulle prata lite om vilka tror vi lämnar. Jag själv sa ju det att jag tror Kalisir kommer lämna. Kalisir har gjort ett bra jobb i Blåvitt. Man känner att jag kunde personligen känna att vi har nog nått liksom toppen på Kalisir, att det är liksom det vi får ut av honom. Och så undrar man en sån spelare också. Han är ju ändå, har han blivit 30? Men ett utlandsäventyr i den åldern, det är ju få förunnat, och det är väldigt kul för hans del. Christoffer de Gracia trodde jag också. Jag tycker att han gjorde en jättefin höst, en väldigt bra höst. Åldern är rätt, han har också CV:t i, jag kan personligen tycka att det är en stark CV om man redan har varit ungdomsproffs ute i Europa, för det stärker att man har varit med i en, kanske en miljö med tuff konkurrens och så liknande. Och jag blev väldigt glad att det blev Holland. Det kan jag utveckla senare. Sen om man ska ta spelare som var lite överraskande, så jag trodde faktiskt inte att Sargon Abraham skulle lämna. Den var lite grann som en blixt från klar himmel, om jag ska vara helt ärlig. Emil Holm var man inte riktigt beredd på. Den kom också lite grann från ingenstans, om man ska ta exempel på spelare som man inte trodde skulle lämna. Mm. Blev du överraskad över att Sargon försvann, Pontus? Eller ville gå? Nej, vi har haft bra dialog med Sargon egentligen från förra vintern. Då det framförallt var Kenneth som var ansvarig för den typen av snack med spelare. Men redan då så fanns det väl viss möjlighet att han skulle lämna. Så blev det inte då. Och i somras fanns det klubbar som visade intresse för Sargon. Och med tanke på att han då inte spelade jättemycket under förra hösten, så gör ju det också det betydligt svårare för honom att hitta en klubb eller rätt klubb för honom, vilket han inte gjorde under förra vintern. Och sen i somras när det väl fanns klubbar som var intresserade, så hade vi inte möjlighet att släppa honom i det läget. Mm. Och som sagt, bra snack med honom hela vägen, och vi kände när säsongen var slut att om han skulle hitta en klubb som han ville gå till, vilket han tydligt berättade för oss med tanke på att Degerfors kom in i bilden, och jag tror det fanns några andra klubbar också, så hittade vi en lösning där helt enkelt. Och Sargon känner ju framförallt att han ville komma till en klubb där han kände stort förtroende och skulle få en viktig roll. Mm, såklart. Men det var ju lite typiskt ändå att han gick just nu, eller vad säger du, Christian? Ja, men när vi körde vår summering här utav förra säsongen, så efter lite att vi hade stött och blött lite grann, så tror jag att vi kom fram till att Sargon ändå blev årets forward, och att han avslutade säsongen så som han gjorde, så hade man ändå, ja, jag hade gärna velat se honom ta ytterligare ett kliv i Blåvitt när han ändå kändes som att han var på gång liksom. I och med att vi supportrar hade sågat honom rätt så hårt hela förra säsongen ändå. Ja, verkligen. Jag trodde inte att han hade riktigt de höjderna i sig, om jag ska välja. Jag blev glatt förvisso, överraskad. Det var kul. Han kommer nog bli livsfarlig i år, känns det som. Och sen är det lite lån och sådär också. Titti och Amos. Varför blev det just Brage? Var det någonting som han själv ville? Ja, återigen ett bra snack med Adil. Sedan han kom tillbaka, tyvärr var inte hans lånesession i Norrby, blev inte så som vi önskade, varken för honom eller för oss, eller för Norrby för den delen. Vi vill ju att de spelarna vi lånar ut, att de ska få speltid och få känna på
just seniornivå vecka ut, vecka in. Att det står 3 poäng på spel, att det inte är en U21-match. Och att man ska växa med det för att vara ännu mer redo att ta en plats i startelvan och konkurrera om en plats i startelvan. Så därför kändes Brage som ett väldigt bra alternativ för Adil. Eftersom de var väldigt tydliga med att de kommer att ge honom förtroende. Sen vet man inte vad det innebär i längden, hur mycket speltid han kommer få. Men snacket med Brage och Adil kändes jättebra. Så att det kändes som en klockren lösning. Och dessutom så tror jag att de kommer att försöka testa honom lite som mittback. Och det tycker jag är spännande. Ja, vad kul. Ja, jag tycker Adil är superspännande. Och framförallt det lilla man fick se av honom som mittback, det kändes det ju verkligen som att som ett litet embryo till någonting riktigt fint kanske på sikt. Ja, men vad kul att de vill testa honom som mittback. Sen så vet ni också att vi har ju just på mittbackspositionen nu och centralt mittfält, så är det ju väldigt, det är ju väldigt tjockt, så att det är ju svårt för kanske Adil när man inte har spelat på ganska lång tid och inte fick så mycket speltid i Norrby att kliva in i IFK Göteborgs startelva. Så att det känns jättebra. Så ska vi följa honom och se vad det ger och vad det landar i framöver. Hur funkar det Pontus? Förlåt mig, ursäkta Christian. Hur funkar det Pontus? Jag tänker att det var ju här under en period det var en hel del spelare som lämnade klubben. Alltså, hur är snacket liksom i omklädningsrummet? Alltså, hur kommer det ut? Är det mer att ja, idag så lämnar han oss, och blir det på något sätt att spelare funderar, herregud vad många som sticker, blir det inte lite så här intern sör? Vad är det frågan om egentligen när det blir så tätt inpå att så många lämnar? Jo, det tror jag säkert, och det är väl klart att vissa precis som för er, vissa övergångar överraskar säkert en hel del spelare. Sen får de ju ta det internt med spelarna och med sina kompisar, för att det är ju lite så det är i ett omklädningsrum och i ett fotbollslag. Samtidigt så vänjer man sig att, och jag tror de flesta har vant sig vid att det är så det fungerar. Och förhoppningsvis så känner alla precis som vi att alla beslut och förändringar som har gjorts och tagits är för att vi ska bli ännu bättre som fotbollslag. Så förhoppningsvis så är det bara positivt och vi kommer vara ännu bättre, vilket det känns redan nu på träningar, och även känslan i gruppen känns väldigt bra. Och förhoppningsvis så är just de här förändringarna en del av det. Och bara för att och knyta ihop Adilsäcken där, var det tänkt att han skulle vara mittback i Norrby också, för han var ju, hoppade mest in som mittfältare, va? Ja, det var väl ganska öppet. De såg väl honom som alternativ egentligen på båda positionerna, kanske framförallt på mittfältet dock. Ja. Sen har det ju också tillkommit inte lika många som har lämnat, men det är ju så att dels Kalle från Falkenberg har kommit in, och det ryktas ju om andra spelare som är på väg in också, men det är väl Kalle som är det stora nyförvärvet än så länge, får man väl säga. Eller? Vad säger ni? Ja, alltså Kolbein var ju en intressant. Den kom ju verkligen från ingenstans, den affären. Och det är ju delade meningar om den rekryteringen som sig bör ute i fanskaran. Men det får ju sägas om man ska se erfarenhetsmässigt sett, och det han har på CV:t, så är det ju på pappret det starkaste. Om man kollar på vad han har åstadkommit i sin karriär hittills. Kalle är en intressant, det blir ju lite grann där att man värvar först en mittback från Falkenberg, så blir ju stämpeln att men herregud, de släppte in så många mål, det här kan ju inte vara något bra. Men han har ju, som det visar sig, otroligt bra stats, en otroligt brytningssäker back och rejäl sådan.
Och vad man har hört från rapporterna här också, som folk säger när man ser på träningar, är att Kalle verkar ju vara en riktigt, riktigt bra mittback. Och att man ser ju det här, det blir ju intressant. Han och Bjärsmy kan nog bli en riktigt fin duo där bak. Så det verkar vara ett kanonnyförvärv vi har gjort hittills, helt klart. Colbein är ju en sån spelare som man hade huggt på direkt om man hade spelat Football Manager. Det är riktigt. Och haft ett allsvenskt lag, så är det ju. Så det är en väldigt spännande värvning, tycker jag. Islänning också, det är ju det som är gött. Det är ju underbart, jag älskar islänningar. Man har ju alltid en bild av att de går typ till träningen i shorts och sånt där, liksom, de kör ju bara, va? Så det blir ju sällan fel med en islänning. Men jag tror att Colbein har bättre förutsättningar att lyckas här än vad han hade om man tittar lite grann på hur Norling spelade med AIK. All respekt till Colbein, för mig så är han en centertank när man ser honom. Han är per definition en centertank. Jag kan förstå när han sa i intervjun att taktiken AIK hade passat inte riktigt honom. Och det osar inte Atalanta-fotboll när jag ser Colbein för mig. Utan att du ska vara överallt på plan, en anfallare ska vara vid hörnflaggan. Jag tror att det här kan bli väldigt, väldigt bra. Ursäkta, det har kommit felmeddelande här nämligen. Ska vi se så. Är ni kvar där? Förlåt mig. Jag trodde att hela Sundmöten försvann. Jag tror att han kan nog passa in väldigt bra i vårt system det här med det lite rakare spelet och vara en ren centertank. Det handlar ju om att han behöver hålla sig frisk och kry och komma i form helt enkelt och få göra ett par enkla baljer för att hitta. En sån spelare behöver ju ett par enkla mål, sen sitter självförtroendet där. Ja, det tror jag också. Nu har inte jag spelat på den nivån, men det funkar, alltså psyket funkar ju liknande ändå, tänker jag, när man väl börjar göra mål. Nu rör jag mig ner i division 6 för tillfället, men det är lite samma grej där, alltså, om man petar in bollar så brukar de ju komma ju. Christian, vilket nyförvärv är du mest tänd på? Ja, men jag är nog mest tänd på Colbein ändå, och framförallt så jag hade varit nyfiken att höra Pontus snacka lite grann om vad han tror att hur det kommer sig att Colbein kommer lyckas här när han inte har lyckats i AIK. Om du kan gå in lite grann där på hur ni tänker kring det, du och Rolle. Intressant resonemang från er, såklart. Vi kan bara börja med, eftersom ni nämnde Kalle också, så tror jag att Falkenberg hade släppt in dubbelt så många mål om de inte hade haft Kalle Johansson. Så det känns jättebra att vi lyckades landa Kalle, och han hade ju väldigt många klubbar som efterhand visade intresse, men vi var tidigt ute och scoutade honom på ett bra sätt och hade ett bra snack med honom tidigt och fick en bra känsla av varandra, så det var väldigt bra, och det tror jag kommer bli bra för oss. Och Colbein då, så kan jag väl hålla med i resonemanget, som sagt. Jag tror att han kommer att passa in hos oss på ett väldigt bra sätt. För att jämförelsevis med AIK så har vi offensiva mittfältare som är väldigt skickliga på att kombinera. Colbein har ju vuxit upp i Holland, kan man säga. I Alkmaar och sedan i Ajax. Och den som inte kan kombinationsspel och touch och sätta bollen på rätt fot och släppa den i rätt läge och hitta rätt ytor, den personen eller spelaren överlever inte i Holland, och framförallt inte i Ajax. Så det spelet har han, ja. Jag bara funderar på det där. Alltså just den delen av spelet, hur viktig är den, att sätta den på rätt fot, liksom på lagkamrater? Har man det i bakhuvudet, vilken som är den starkaste foten på den medspelaren, liksom? Absolut. Okay. Absolut. I alla fall de bästa eller bättre spelarna. Jag tror att alla har ambitionen, men man ser tydligt skillnad på just de detaljerna. Att sätta den. Det handlar kanske inte bara om rätt fot, utan det kan vara också när har du en känsla för att din medspelare i nästa skede kan slå den på one touch. Då kan du inte heller sätta en för hård passning tillbaka, utan då får du lägga den så att han kan i nästa skede spela vidare. Och just det har ju ofta anfallare, eftersom de vet att en felvänd spelare får bollen och sen så gör han en touch eller en layoff, som man kanske säger, till en medspelare som kommer med fart eller som har mer
yta och som är rättvän framförallt. Där är han otroligt skicklig. Men just för att återkomma då till våra offensiva spelare, om man tänker på de som kanske framförallt spelar i offensiva mittfältspositioner, så är de väldigt skickliga på att kombinera. Och gentemot, eller jämförelsevis med AIK då, som har, eller hade Abraham och Bowie framförallt kanske i de positionerna, som är väldigt individuellt skickliga och bra i en mot en, men har kanske inte den känslan för att kombinera i rätt lägen, kan jag känna. Och dessutom så där tror jag att det kommer bli passa oss väldigt bra och kolla in väldigt bra. Och dessutom så blir det inte samma effekt när man har en Henok Goitom och en Kolbein i truppen. Och varken om de spelar tillsammans eller var för sig. För att det blir... Man får inte ut det på samma sätt som att man har två kanske lite mer olika spelartyper. Så jag tror att Kolbein kommer... När han kommer komma igång så kommer det bli riktigt bra faktiskt. Det borde hoppas och tror jag. Så det blir verkligen spännande och sen när han kommer igång. Och just som ni säger också, det är klart att det systemet som på det sättet AIK spelade när Kolbein egentligen skulle växa in i att komma igång i AIK, passade väl inte laget superbra och kanske inte Kolbein heller. Och sedan då när de började vinna matcher och bytte coach, så spelar de ju med Goitom mestadels under hösten och Kolbein var bra när han kom in. Men det är klart när de börjar vinna matcher och man hittar ett vinnande koncept så var det ju svårare för honom. Dock ska nämnas att han i de matcherna visade en otroligt bra moral, lojalitet, fighting spirit. Trots att han, när man kommer från att ha en viss status och har ett CV där man har varit i många bra klubbar. Spelar i isländska landslaget eller är alltid inkallad i alla fall i truppen. Ändå gå in och göra det när man får 10, 15, 20, 25, 30 minuter. Inte så regelbunden speltid. Det tyder på att det är en teamplayer. Mm. Men, och det blir ju intressant. Nu tänker, alltså nu, det här blir ju ingen liksom skvallerpodd på något sätt. Men man kan väl tänka generella ordalag kanske. Han är ju ändå, det pratas ju om att han, och man har väl sagt att man såg honom mer på Stureplan än på träningsanläggningen, och jag tänker att vi kan väl strunta i att diskutera just Kolbeins liksom privata situation, för den är inte så intressant. Men tittar man liksom på, när man ska ta in en spelare, tittar man på hur de för sig utanför planen också liksom? Bra fråga. Vi kanske har varit dåliga på detta de senaste åren. Just från i alla fall från vinterfönstret som satte igång nu, så har det varit en väldigt viktig del i vilka spelare vi tar in. Vi vill ha dedikerade spelare, ambitiösa spelare, professionella spelare på och utanför plan. Spelare som är teamplayer, som anpassar sig till gruppen, som vill göra laget bättre. Och det känns som att alla de vi har tagit in vill och är den typen av spelare. Kanske av olika anledningar, om man har varit igenom en skadeperiod eller om man har varit i en större klubb tidigare, man vill ha revansch, man har kanske inte fått den uppmärksamheten tidigare, man vill visa upp detta nu. Men att alla de är väldigt ambitiösa och lojala och dessutom både på och utanför planen professionella, och det är något vi har diskuterat med var och en av dessa spelarna också. Oavsett vad som har skett tidigare, så är det en nyckel för att vi ska plocka in spelaren, vi ska tro på spelaren och för att han också någonstans ska bli accepterad i gruppen. Och sen är det ju, ja, nu är jag lite osäker på om han är innermittfältare eller ytter, men nej, inte innermittfältare i alla fall, Jakob där från Häcken. Christian eller Antonio, har ni någon koll på vad han är för spelare? Christian. Ja, för dålig koll på Kevin. Jag kan bara klubbarna och vart han har varit, men, och sen att han kom ifrån oss i grunden där. Men det är väl en spelare som också lite grann söker revanschen efter ett skadedrabbat år, som inte riktigt har fått den chans som han kanske förtjänar.
Och det är väl lite som med Kolbein här, att vi får in en spelare som ska visa sitt register. Och de börjar ju egentligen, jag tycker väl både Kevin och Kolbein börjar ju lite grann i det läget att det kanske är många som inte förväntar sig så mycket utav de här två spelarna. Och det kan vara väldigt bra. Vi har ju haft en hel del spelare som vi har värvat in som har fått en ganska stor post på sig, en stor börda, stora förväntningar. På något sätt kan det vara lite befriande att en spelare kanske känner att ja, det kanske inte är, det har gått lite kast, många kanske tror att jag inte kommer tillföra någonting, och allt annat blir ju bara otroligt positivt när det väl lossnar. Men han gjorde ju, Kevin i alla fall, vad man såg i utsikten, så de få matcher han spelade så var han ändå en poängspelare. Och poängspelare är alltid positivt som sagt, så, men vi får väl se. Han har ju kommit från ett skadedrabbat år och vi hoppas att han har en fin försäsong där han kan hålla igång och komma in i tempo, så får vi se vart det landar. Mm. Jag undrade en grej med Kevin, för jag såg något citat från Rolle om att han kommenterade att Kevin hade gjort ett bra provspel där han inte, jag kommer inte ihåg ordalydelsen precis, men det var, andemeningen var att Kevin inte hade överarbetat sitt provspel. Är det vanligt att provspelare gör det, att man överarbetar sig? Det är svårt att säga, men jag förstår ju, och jag såg också och såklart har hört vad Rolle tycker om Kevin och vad han har sagt, och det kan väl stämma. Det är nog fan inte så jävla lätt att komma från Bäck och Häcken, gå till rivalen på andra sidan älven och bron, och dessutom en rival är det ju inte på, de är ju ja, låt mig fortsätta. Nej, men det är nog inte så jäkla lätt för Kevin att kliva in i ett provspel med IFK Göteborg, en klubb som han dessutom har varit i när han var yngre, och jag tror att han verkligen ville komma tillbaka till, eller tror, jag vet det. Så självklart så är inte det lätt för honom. Och just att hitta balansen i att visa hela sitt register och vara en lagspelare och anpassa sig till gruppen och kanske spela på olika positioner och hitta samarbete med spelare som han inte har spelat tillsammans med. Det har han gjort jäkligt bra, det är för att han är en tänkande fotbollsspelare. Och om vi ska snacka ambition och ambitiös, så där är en kille som är Ludvig Augustinsson-nivå vad det gäller skallen. Se där. Har han en sån här grej, du vet, efter träningen, att ta på sån här påse liksom, för en sån här säck för att kyla ner musklerna? Ludde är ju sån där. Det känns som att han har kontroll på kroppen i punkt i pricka. Jo, det blir väl så också om man är så pass ambitiös och får en skada i så tidig ålder, om man då är fast besluten om att ta sig tillbaka och ta sig tillbaka till toppen, så är det väl klart att då blir det stort fokus på de bitarna. Och vi har ju faktiskt en sån här, vad kallar du det, en ispåse, större variant av en ispåse. Rymdbyxor. Ja, vi har ju sånt till spelarna, så att den används väldigt flitigt. Och nej men Kevin, det blir spännande. Hur kul hade inte det varit om han hade lyckats bra hos oss? Absolut. Har man Ludde-fasoner på gång här, så är ju det här årets nykomling. Det är ju klart, så är det med det, stort tack. Nej, nu menar jag inte ordagrant kvalitet om fotbollsplan, men andra kvaliteter. Men har man den skallen, det är jättelovande. Kul att höra faktiskt. Ska ju höra hur den skallen är. Det låter jättelovande. Men du har aldrig provspelat, Pontus? Du var för bra för det. Jo, jag var ju faktiskt i Feyenoord när jag var 15 år. Efter jag hade varit i IFK Göteborg, om det kallas provspel när man var sommarproffs på den tiden. Tveksamt. Men inte i vuxen ålder liksom? Nej. På tal om spelare in spelare som inte verkar komma in, och det blev ju alltså, hur liksom, när man märker, när det kommer, det finns, när det dyker upp en möjlighet att värva Gustav Svensson och så är det fullt liksom,
Hur är den känslan? Jag kritiserar inte beslutet liksom. Men är det svårt att fatta det beslutet liksom? Svårt. Ja, men det är väl klart att det är svårare än många andra beslut, definitivt. Och sen så, som jag nämnde någonstans, när det handlar om spelare som har varit i IFK Göteborg, så blir det alltid mer känslosamt, både för oss som jobbar i föreningen, säkerligen för spelarna i A-truppen och framförallt för supportrar och även partners. Så att det är klart att det är ingen lätt situation. Däremot så, som jag har sagt också, så har vi haft bra samtal. Och sen vad det leder till framöver, det återstår att se. Men just nu så, ja, ni ser ju själv hur det ser ut i truppen. Och jag tror att tittar man bara på Gustav Svensson in och ett nej på det, så blir det nu, wow, vad händer här? Vad fan håller de på med? Eller hur är det möjligt? Hur kan man göra på det viset? Däremot går man in och tittar på alla olika parametrar i det, så hoppas jag att det finns en förståelse i det, både från Gustav och från allmänheten. Sen så får alla tycka och tänka, jag älskar engagemanget, vad man vill om det. Men återigen, mitt jobb är att göra det som är bäst för IFK Göteborg just nu. Jag måste se till helheten vad det gäller positioner, spelare, skadehistorik, framtida spelare som kan komma in, framtida försäljningar. Alltså det är så många bitar i detta som gör det väldigt komplext. Mm. Ja. Det är lite spännande där ändå, för att just nu när vi sitter här och poddar så... Och det är lite kvällstidningar här som sörrar om att vi faktiskt är en mittfältare på väg in. Och här förväntar vi oss inget svar, men det hade varit trevligt givetvis. Men Norlin från Varberg är ju ett namn som nämns, det är ju mer en offensiv spets. Så för all del, skulle det visa sig här nu att en sån spelare exempelvis skulle presenteras i helgen, så är ju inte det här, det är ju inte någon kontakt som har tagits idag, utan det har ju varit en process. Och ser man lite grann på truppen som vi har idag, jag själv tycker det är jättetråkigt att inte Gustav Svensson är med, jag älskar den typen av spelare. Sen har vi ju väldigt mycket duktiga defensiva mittfältare också, spelare vi vill utveckla, men vi behöver ju kanske spetsa till oss lite mer framåt där. Och ser man en sån, i det här fallet en namn som Norlin, men också det kanske blir något helt annat, så ser man ju att vi kanske vill ha på mittfältet lite mer framtunga också. Jag vet inte vad jag ska svara på. Kan du inte säga det du säger till tidningarna alltid? Nej, men återigen, om man jämför olika spelartyper och positioner och vad vi känner att vi behöver förstärka, så det är väl klart att det kokas ner till att, som jag har varit inne på, just centralt mittfält har vi väldigt många spelare i dialogen med Gustav också, som inte har påbörjats i januari eller december 2020, utan tidigare än så, precis som med många andra spelare som jag har och haft kontakt med, så fanns det ju betydligt större och bättre möjligheter för Gustav för ett år sedan. Och sen under den tiden fram till nu så har vi faktiskt plockat in både Jakob Johansson och Pontus Wernbloom i de positionerna. Och det blir ju så, varje nytt fönster så är det nya förutsättningar. Mm. Och jag menar, för ett år sedan satt vi här och letade mittbackar och försökte hitta rätt i den mittbacksdjungeln. Nu när vi gick in i detta fönstret så hade vi helt plötsligt 7 mittbackar. Så att det händer ju saker hela tiden under vägen med försäljningar och hur våra egna spelare utvecklas eller inte utvecklas eller säljs eller lånas ut. Så att varje nytt fönster blir ju såklart... är det ju nya förutsättningar. Sen kommer jag inte nämna eller säga något om just den spelaren du nämner eller någon annan, utan det återstår sig. Men det... ordet jag sökte var ingen kommentar. Det hade varit så vackert. Men motsatt en sak som gjorde mig väldigt glad. Jag är ju otroligt svag för Sebastian Eriksson, och det sa du ju att han var en av innermittfältarna. Är det där han kommer konkurrera i år?
Men han är ju en spelare som kan spela på flera positioner. Och det är väl lite hur det ser ut i truppen. Och det är väl det som är styrkan hos Sebban också, framförallt nu på äldre dag, om man ska kalla det, när man har fyllt 30. Men just möjligheten att han kan spela på olika positioner just nu, så är det väl lite mer att han har ett, ja, inte bara ett alternativ, men en kan bli en viktig spelare till vänster i backlinjen, så som det ser ut nu. Men det är tränarna som tar ut laget, så det får vi se. Men han har ju möjlighet att spela på olika positioner, och vi vet ju att han har många kvaliteter för att spela centralt mitt. Ja, verkligen. Jag funderar lite grann på, alltså, silly season heter ju som den gör för att den är rätt så löjlig många gånger. Och alltså, de här ryktena som går omkring, framförallt på sociala medier, hur ofta finns det något korn av sanning i de här grejerna som flyter omkring? Vilka grejer? Nej, men vi har namnet som kommer ikväll, kommer i och för sig från en kvällstidning, så det där tänker jag mig att det kanske är lite vanligare att det stämmer någonting. Men de här, när det dyker upp anonyma sociala mediekonton som hävdar att Marcus Berg är färdig på 2,5 år, hur ofta stämmer sånt här mellan tumme och pekfinger? Ja, hur ofta stämmer det? Det stämmer kanske var tredje, fjärde gång, så finns det kanske en uns sanning i det. Skulle jag kunna gissa på så här spontant. Och det är ju faktiskt samma sak när det gäller media, för att de har ju också gissat frisk det senaste året om en hel del spelare som inte jag ens visste att vi hade kontaktat eller pratat med. Så det är ju också lite halvspännande. Så det är ungefär samma sak där, skulle jag vilja säga. Men det är ju klart att ibland så är det ju uppgifter som stämmer, definitivt. Men hur ser du på den delen av jobbet då? Eller, alltså, jag hade ju tappat det till slut om liksom, jag vet inte vem det är som ringer, med Balkander eller Vulkan, och så ska man liksom behöva kommentera massa namn hela tiden, och i många fall människor som man inte ens har pratat med. Alltså, hur är den delen av jobbet? Jag sa väl det till Antonio tidigare, att ibland så får man bita sig i tungan eller gå ut i skogen vid kamratgården och skrika eller slå mot ett träd eller något. Det är klart att det är ibland är det tröttsamt. Så. Och jag tror det är tröttsamt för dem också. Det är, jag inte förstår ibland att de känner att det inte finns något att hämta, och ändå så försöker de. Men det blir ju ändå en klick på det liksom. Allting när du, alltså när en sportchef talar, så är det ju ändå en klickdebatt. Jag menar, från det att GP eller Aftonbladet lägger ut någonting, så sprids det vidare till fotbolltransfers, fotbollskanalen, och på något sätt så är det ju, tycker jag, att det är superintressant. Alltså, en sportchef idag, jämfört med om vi vrider klockan tillbaks till början av 2000-talet, alltså, sportcheferna idag har ju blivit en sån central del av svensk fotboll. Det känns ju som att vi har blivit lite grann som det är i Italien. En sportchef har en väldigt hög status, och där han talar så vill verkligen media komma åt honom. För jag tycker att det ser vi här i Sverige, att sportcheferna har ju en mycket mer central roll och är mycket mer intressant att intervjua om minsta lilla. Även om det i 90% av fallen är att det enda sportchefen säger i intervjun är ingen kommentarer, ingen kommentarer, ingen kommentarer, så är det ändå intressant att läsa. Så de artiklarna kommer ju hela tiden, och det måste ju vara artiklar som klickas fram, för sportchefer är ju superintressanta idag. Ni är ju mer jagade än någonsin, känns det så. Ja, så är det väl. Och jag känner väl att det är ju mitt ansvar också och plikt att svara på frågor. Jag vet ju hur mycket IFK Göteborg betyder för väldigt många människor, så det är ju klart att jag vet ju att jag talar inte till journalisten, utan jag talar ju till supportrar och partners och även i viss mån säkerligen spelare som läser det här, som man säger. Så det är ju såklart viktigt för mig att agera på rätt sätt i det, så mycket jag kan.
Sen ibland så blir man nästan lite trött på sig själv. Ja, det kan man ju förstå. Nästa punkt blir kanske lite svårare för dig att kommentera, Pontus. När vi ska försöka prata om kommande nyförvärv. Och vilken hylla vi kan plocka spelare från. Det kanske du kan komma in i för sig. Men vad vill du se in, Christian? Det är lite svårt nu faktiskt. För jag har ju inte sett någon träning i år. Så jag har liksom ingen koll riktigt på vad Rolles lag, när han får helt fria händer, vad han vill köra för någon formation och hur vi ska strukturera upp laget. Och alltså, vi gick ju från ett fjolår med mycket skador och jag vet inte hur många spelare som truppen hade till slut, men vi hade ju en jättestor trupp och där vi nu har skickat ut 9 spelare, så jag alltså 27 spelare inklusive Adil i december. Det vill säga 26 på Kamratgården och sen 27 då när man summerar ihop det över kontrakterade spelare, gick in i året med 20,5 eller 21 inklusive Toko som lämnade ganska tidigt. Ja. Parker och Rasmus Wikström långtidsskadade just där och då, så det är lite skillnad. Ja. Ja, men precis, det är en jätteskillnad. Och nu som sagt, jag vet inte riktigt hur vi ska formera laget, så jag har lite svårt att svara på vad jag vill ha in, men jag alltså, för ett par veckor sedan så var det väl typ Colbane jag ville ha in. Jag ville ha in en stor forward. Sen så hade jag väl helst velat ta in någon som hade bättre stats i nutid. Men nu verkar det ju som att vi tror att det är Norlings fel att han inte har det. Mm. Eller Niklas Bentner kanske. Men han slutar. Antonio. Alltså vilken hylla vi ska titta på. Jag tycker att Pontus Svanerud har ju sagt det väldigt klokt där. Vad det är för typ. Jag läste ju den i artikeln. Det var ju Wagner som intervjuade dig, Pontus. Och sen var du med i Studio Allsvenskan. När man pratade lite grann om. När du pratade lite grann om vilka spelare man vill gärna få in. Och ser man lite grann på hur truppen ser ut idag. Innan silly season drog igång. Så kunde man ju uppleva att truppen har ju en bra flöde. Utav unga talangfulla spelare. Och sen har vi spelare. Erfarna, duktiga spelare på 30 och uppåt. Jag själv skulle gärna vilja se att vi får in spelare, vilket har kommit nu i det här spannet 24-30 år, lite rutin men fortfarande liksom är i karriären. Nu får vi se om Norlin, han från Varberg, Norlin presenteras, 24 år, spännande i sådana fall. Den typen av spelare skulle jag vilja se, lite poängspelare centralt tycker jag är väldigt bra. Vi har ju skadeproblem på lirare som Paka exempelvis, att vi kan få in en sån sorts spelare. Ytterback, nu fick vi ju in Kevin, väldigt bra i sådana fall att vi får där. Det skulle vara kanske att vi förstärker upp ytterbackspositionen lite mer. Jag tror att spelare som Jallov och Kalej, det är ju två spelare som är väldigt irrationella och de kommer absolut få lite, om de inte redan har så kommer de få lite mer ögon på sig fram till sommaren här, för det Europa gillar det här med backar som kan liksom gå högt upp och ha den speeden som de har, så gärna lite ytterback så vi täcker upp det, för jag tror att någon av de där två killarna kommer vara väldigt intressanta för utländska aktörer till sommaren. Ja. Och jag är nog mest sugen på att kommer jag inte ihåg, han heter Lukas Kåhed, va? Och Wilhelmsson, de är jag intresserad av att se vad de går för på seniornivå. De är sådana där som man har hört väldigt väldigt mycket gott om på i junior och U-lagssammanhang liksom. Framförallt Kåhed har jag ju hört hur mycket som helst om. Att han ska vara fin. Men jag vet inte, är han uppe och tränar kontinuerligt med A-truppen? Eller hur ser det ut där? Ja, det stämmer. Lukas är uppe sedan förra veckan och kör. Lukas Kåhed, född 02. Och ansågs som kanske en av de största talangerna i sin åldersgrupp. När han valde IFK Göteborg, vilket vi är glada för såklart.
Så han har varit uppe och kört sedan förra veckan tillsammans med Tim van Assema, central mittfältare, mittback, också född 02. Och Alfons Nygård som är en striker. Väldigt spännande, också född 02, som hade en jättefin säsong förra året som var lite speciell för U19-killarna med tanke på att det inte var U21-match, men han var kanske deras bästa spelare och är väldigt spännande som anfallare, måste jag säga. Smartness och bra avslut, och kommer säkerligen få speltid imorgon, precis som de andra två, och dessutom Hannes Lennartsson som spelar ändligen både till vänster och höger, ytterback. Exakt, det är Jörgens son. Vi hade en tanke om att låta honom debutera när vi möter Helsingborg i träningsmatchen här om drygt en vecka. Det var spännande att se hur Jörgen hade reagerat om Hannes hade sprungit där framför honom, samtidigt som han skulle ha koll på Helsingborg. Men vi får se hur det blir med den saken. Men i alla fall, det är de som kommer få speltid imorgon. Lukas, Alfons, Hannes, Tim och även Filip Ambros som är född 03. Ja, just det. Så att det är väl de som är just nu, i alla fall om inget oförutsett händer, fram till imorgon kommer få speltid allihopa. Och tyvärr då Oskar Willemsson som är inte 100. Så att han har inte kommit igång ordentligt med träning, och då känns det inte fair att han ska upp och köra med A-laget just nu. Men vi kommer såklart följa han, precis som alla andra i 19. Och hur är läget med Paka? Paka mår bra. Det är såklart tufft för honom. Men han mår bra och kör sin rehab på ett väldigt bra sätt. Nu har han ju ett gäng som också har gått igenom operationer här i december. Så att, det är väl också skönt för honom att han inte är själv i detta. Även om vi vill att även Paka såklart ska ut på plan så fort som möjligt, men framförallt de andra som är lite längre fram. Ja, skönt att höra att han mår bra i alla fall. På tal om att ha en bra skalle. Otroligt vad han har tagit sig igenom redan. Han är inte så gammal ju. Nej, det är såklart tufft. Där måste jag också nämna att vårt medteam agerar på ett väldigt bra sätt. Inte bara som utifrån deras yrkesroll, utan även som i den hjälpen de får spelarna när de går igenom sina skadeperioder. Att de finns där och ställer upp och lyssnar och går igenom allt det här med spelarna varje gång på ett jäkla bra sätt. Och där är de fantastiskt bra, och inte minst Förra säsongen, när man dessutom lägger till covid-19 i detta, som blir 25% extra i arbete som ingen hade räknat med. Så att hatten av för det gänget, för det de gör. Ja, vad härligt. Vi rusar raskt vidare till trender i Europa, och den är väl egentligen din, Antonio, för det är ju sånt som du har koll på, transfersummor och hur de utvecklas och i de stora ligorna och vad det får för konsekvenser på allsvenskan. Ja, det Pontus har väl antagligen också koll. Det kanske du också har, Christian, i och för sig, men jag är ju ingen ekonom. Nej, men alltså, nu har ju fönstret stängt här ute i Europa, och man tittar, de siffror som jag har med mig här är ju egentligen för kalenderår 1 januari till 31 december. Och egentligen så är det som så att det jag tittar på är de fem stora ligorna i Europa. På något sätt är det ju att de här stora ligorna där det sker mest affärer, det blir ju på något sätt en spin-off-effekt. När de handlar så hamnar pengarna någon annanstans, och så går liksom pengarna neråt, och så får fler klubbar del utav pengarna som rör sig i de här summorna. Och corona har ju absolut påverkat transfermarknaden där ute. 2019 så gjordes det totalt sett transferaktiviteter i de här fem ligorna för 6,3 miljarder euro. Det är en siffra som är duga. Och då ska man veta det att från 2010 då så var liksom siffran enbart stigande. Den hade liksom en uppåtgående trend.
Men nu för 2020 där så backade den ett sånt här ganska stort ras som inte skett tidigare till 4,6 miljoner. Så tappet där blev ju 1,7 miljarder euro som det rasade för de fem ligorna. Premier League står sig stadigt. De backade från 1,6 miljarder till 1,5 cirka. Så det är inte så stort tapp. Bundesliga backade från 777 miljoner euro till 333. Serie A backade från 1,2 miljarder till 667 miljoner. Och La Liga har egentligen det största tappet. De gick från 1,4 miljarder till 348. Ett jättetapp för La Liga. Och där hänger det ju på faktiskt att det är ju anmärkningsvärt. Men Real Madrid har ju inte värvat, alltså köpt spelare som exempelvis det här sommarfönstret. De har inte köpt in någon spelare. Och jag läste någon artikel, jag tror det sist det hände att Real Madrid inte shoppade en spelare med cash. Det var bak till 80-talet. Och det visar ju sig här också i den senaste rapporten att Real Madrid har ju miljardskulder, precis som deras rival, som det är ännu värre med Barcelona, som har skulder på 12 miljarder. Och där är det så illa att en stor del av de skulderna ligger också att det är ju betalningar som ska göras till klubbar för att man har köpt spelare. Man är ju för fortfarande skyldig Liverpool pengar. Jag tror det är Coutinho som ligger där och stökar den, att man är skyldig pengar. Och det är väldigt stökigt. Ligue 1 dock backar ju också väldigt mycket. Men intressant är Pontus, du som har lirat i franska ligan i transferaktiviteter, så gick faktiskt Ligue 1 om Bundesliga och La Liga i transferaktiviteter. Men stort ras. Och jag tror absolut att det här påverkar sportchefernas möjligheter i allsvenskan att kunna få ut så mycket pengar som möjligt för sina spelare. För all del, med all respekt, det kanske inte är Barcelona som ringer Pontus idag med spelare och hostar upp de stora cashen. Men Barcelona köper en spelare från en klubb som i sin tur får pengar. De kanske köpte från en annan klubb som är en klubb som tittar åt allsvenskan. De här klubbarna som är lite lägre ner, antingen i La Liga eller Segunda, eller för all del kanske i någon annat land, de får kanske inte in de här summorna på samma sätt längre. Och det gör ju att deras utrymme att agera krymper ju. Så säg till exempel att här i Blåvitt har vi en spelare. Han är värd, förra 2019 kanske han var värd 30 miljoner. Samma spelare med samma spets idag. Mycket svårare att den klubben kan buda 30 miljoner idag. Och man ser ju detta, konsekvenser för allsvenskan. Jag tycker vi redan ser det lite grann den här vintern. Ta Elfsborg som exempel, som gjorde en väldigt bra säsong i allsvenskan. De har ju sålt flera spelare här nu under vinterfönstret. Men jag är osäker på om en enda spelare har nämnts via att han gick för mer än 5 miljoner kronor hittills. Och Elfsborg kom ju ändå tvåa. Mm. Men vilka är det som kollar på allsvenskan nu för tiden då? Det har ju ändrats lite grann. Det har ju blivit, man kan konstatera att fotbollen har blivit mer global. Alltså, när man själv började gå på blåvitt matcher så var det ju, man blev ute, där hände det ju att, som att Serie A, storklubbar i Serie A, alltså Premier League-klubbar köpte upp spelare från allsvenskan. Sen så började ju andra ligor komma in. Holland blev ju tidigt ett starkt fäste för allsvenska spelare. Nu på senare tid så har inte Holland varit lika starka. Mycket är på grund av att ekonomi i holländska ligan, klubbarna har inte varit riktigt så bra. Där har Belgien gått om istället. Belgien har blivit ett fönster för många allsvenska spelare. Och sen har andra ligor som Turkiet blivit en stark marknad för allsvenska spelare. Och det senaste här är ju sen givetvis Kina. MLS har vuxit till. Men ska man se på de större länderna, så är det ju inte primärt första ligan som köper allsvenska spelare. Schweizerliga i Bundesliga har ju blivit en stor liga för allsvenska spelare. Jag menar, det var ju många som höjde ögonbrynen när Emil Forsberg gick till Schweiz, när han skrev på för Red Bull Leipzig. Då var det många som sa det, vad är det här för karriärsval? Snacka om att kasta den karriären i sjön. Här lämnar du ett Champions League-spelande Malmö FF för någon läskedryckbransch i andra ligan. Men med facit i hand så har det varit otroligt lyckat för honom. Och det har ju gått väldigt bra sen han gick till Leipzig. Och anmärkningsvärt tycker jag nu är att, den här har jag ju missat helt,
Men nu är det ju inte ens klubbar i högsta ligan i Frankrike som köper allsvenska spelare. Nu är det ju andra ligan. Toulouse där som förvisso är högt upp i andra ligan i Frankrike har Isak Pettersson. Det var ju nära med Irandos där också. Så de går ner lite grann i seriesystemen här nu, var spelarna hamnar. Ligue 2, eller vad heter den? Det blir det Ligue 2, ja. Vad beror det på då? Alltså har allsvenska spelare halkat efter i, eller är det Europas? Alltså nu ligger ju allsvenskan i Europa i och för sig, men är det övriga Europa som har blivit bättre? Eller alltså ja, jag vet inte, man kanske bara är nostalgisk och är helt fel på det, men förut gick det ju spelare till Serie A, kanske inte så ofta Premier League, men lite Spanien och sådär, men nu är det ju andra ligor mest. Jag tror mycket hänger på att det finns flera skäl. Jag tror att bland annat så är det som så att klubbars scoutingverksamheter har ju blivit global nu. Marknaden är global på ett helt annat sätt. Många länder har ju också blivit bättre på fotboll och utvecklat sin fotboll. Konkurrensen är ju mycket, mycket hårdare. Och klubbarna är ju mycket mer kontinentala vad de har för spelare från vilka länder. Och sen ja, jag tycker personligen, jag menar, vi har ju den ranking i Europa av någon anledning när vi kommer till UEFA-ranking. Vi har ju halkat efter helt klart. Och det krävs ju sportsliga framgångar, tror jag, primärt ute i Europasammanhang för att klubbar i den högre hyllan ska titta på det. Om du inte har någon spektakulär talang som är så här 17-18 år och blommar direkt, Benjamin Nygren, Alexander Isaks exempelvis, sådana som drar attention att herregud, så här ung och liksom spelar så moget i A-lag, det attraherar. Men, ja, precis. Och jag tänker också på, ja, men dels du Pontus gick ju direkt till franska högsta ligan och sen runt den tiden så var det ju Rosenberg, kanske var lite senare, Zlatan, Fredrik Ljungberg, alltså man gick ändå från allsvenskan direkt ut på den stora scenen på något annat sätt, är min upplevelse i alla fall. Men vad är din analys då, Pontus? Jag kan hålla med dig faktiskt allting där, både vad det gäller vilka hyllor man ska titta på, hur marknaden ser ut, att den har sjunkit så mycket, kanske 25-30%, kanske till och med mer vad det gäller spelarnas marknadsvärde nu för tiden. Att klubbar tittar mycket mer på att låna spelare, lån plus option, än att köpa direkt, för att man har inte de cash. Man är rädd för att lägga ut för mycket direkt, och då tittar man på andra typer av lösningar. Och sen om vi ska gå till vilka länder och så här, så tänker jag väl också att Ryssland har ju börjat titta på allsvenskan på ett helt annat sätt än tidigare, med Jordan Larsson, Pontus Almqvist, Kalle Starfelt, ja, jag glömmer säkert någon, Jigovic och någon annan som har gått bara de 2-3 sista åren, och det är ganska bra klubbar som plockar dem, och Krasnodar då ska vi inte glömma, med Claesson och Max Berg, och även om Max Berg inte kommer från allsvenskan, men Kristoffer Olsson i alla fall. Så ryssarna är ju väldigt aktiva vad det gäller Sverige, och ser väl att de i ett senare skede kan sälja vidare, såklart. Det tror jag. Till exempel Kazan tittar ju säkerligen på att Kalle Starfelt kan komma hit här, och vi betalar en viss summa för honom, och sen kan vi få 2 eller 3 gånger så mycket om vi lyckas sälja honom, för att vårt fönster ut mot övriga Europa är lite bredare än kanske från allsvenskan. Så det är väl just med tanke på med ligor och sådär. Sen så är det ju så, precis som Antonio säger, att klubbar köper ju potential. Alexander Isak, Benjamin Nygren, Jesper Tullinsson, även Pontus Dahlberg. Detta året har det varit flera stycken med, som jag sa tidigare, Pontus Almqvist. Vem trodde att han skulle gå för 30 plus eller vad det var till Ryssland, och till och med Hammarbys unga kille där som inte ens hade varit upp i A-truppen, Roback, som gick till Milan.
Just det. Klubbar ute i Europa tittar på potential väldigt, väldigt mycket. Och där är väl, det är väl just nu den möjligheten, kanske man ska säga, trots allt, för svenska klubbar att verkligen tjäna stora pengar på försäljningar. Ja, för det känns ju faktiskt, alltså, det har ju blivit så på något sätt att det känns att när en spelare närmar sig 22 år så börjar det redan där bli trubbel att få betalt för en spelare. Om man ska tänka sig dignitet 30 miljoner och uppåt, då måste det liksom varit en riktig sån här hejdundran säsong, och att man för all del kanske spelar i något landslag som höjer upp intresset. Men det har gått väldigt fort från det att I just transferögon så föråldras en spelare otroligt mycket på en väldigt ung ålder. När man är 22-23 år så är det mer att det känns ju lite som att vi får se hur mycket vi ens får för en sån här spelare. Europa har verkligen, blickar verkligen neråt i åldrarna. Ja, och med det så kan man väl tillägga då, om man tittar på allsvenskan de två senaste säsongerna så var det väl så att Tankovic var totalt överlägsen 2019. Men i slutändan så får Hammarby inte ett öre för honom. Nej. Och detta år... Var Tankovic 25-26 eller något sånt? Ja. Och detta året då Vecchia som har en fantastisk säsong. Men hamnar inget ont om Rosenborg. Men det är kanske inte det som man kan tro när en spelare ligger i topp i poängligan i allsvenskan och dessutom inte 30 plus. Nej. Men frågan, Vecchia har väl lite skadehistorik också, va? Ja, definitivt. Tankovic är väl mer talande och tydligt exempel, kan jag tycka. Ja. Absolut. Men hur länge är man talang i fotboll nu för tiden? Hur mycket vill du ha betalt? Ja, men jag tänker mer så där. Är man talang när man är 21 liksom? Eller hur färdig ska man vara då? Alltså, om det ska vara de större ligorna som ska titta på det, om vi tar Tyskland, Spanien och de här högsta ligorna och storklubbar, då, alltså, om man ska se på transferaffärerna som är gjort, så ska du nog inte vara över 20. Och om man är 34, nej. Nej, men, och vad säger då, du? Då går man till San Jose. Go Quakes! Alltid MLS, så är det bara. Nej, men om man är 21, alltså hur långt fram behöver man vara då för att kunna ta sig till, jag vet inte, Liverpool? Ja, du ska ju spela i något landslag, alltså du måste ju ha fått rutin från ett Europaspel, du måste ha gjort ett namn där ute. Du ska för all del gjort ett jävla bra Europa League, eller du ska ha varit i Champions League, och du ska gärna representera ett landslag om du ska överhuvudtaget hamna i Liverpools radar. Det räcker inte att göra en hejdundrans bra säsong i allsvenskan. Det är inte ett tillräckligt starkt CV för att du ska gå in i en sådan klubb. För all del, om det är som så att klubben söker en spelare som man vill ha som backup, ja. Men det är för stort steg. Det krävs ju enormt där. Alltså. Det är snarare att det är championship-klubbar som känns idag mer som det naturliga steget innan de skulle ta klivet upp sen till Premier League. Men om vi säger så här då. Pontus. Låt säga att Blåvitt har en 25-åring som vinner skytteligan på 19 mål och dessutom gör 7 assist. Har 2 år kvar på kontraktet. Vad skulle du kräva för en sån 25-åring? Där handlar det ju lite om vilka klubbar som visar intresse, såklart. Där finns ju nog en möjlighet med typ Asien, om det är spelarens önskan också att kliva ut och fokusera på att tjäna pengar. Är det däremot en sportslig utmaning man är ute efter, om man inte tillhör något landslag, så är det svårt. Det är svårt att få. Jag tror inte att man skulle få mer än 10 miljoner. Även om det är mycket pengar, så är det väl inte det som skytteligavinnare i allsvenskan gick för ett par år sedan i alla fall. Nej. Vi vänder på det, Daniel. Vi kan ta Malmös mittback Anel Ahmedhodzic som exempel.
briljant säsong gör han i Allsvenskan. Otroligt bra. Malmö missade Europaspel. Visserligen hade man ju slutspelet mot Wolfsburg. Men. Han spelar i landslaget. Ung, spelar för Bosnien. Det höjer värdet väldigt mycket. Det gör en jädra skillnad om du representerar ett A-landslag. Och det ser man ju lite grann också hur spelare resonerar med. Ser i Allsvenskan har vi många spelare med dubbla nationaliteter. Det är klart att det hjälper till, och det är klart att en agent och familj kan också pressa en spelare och hjälpa och säga att herregud, spela för det andra landslaget. Det är väldigt bra för karriären att ha i den här internationella rutinen. Jag tror inte vi hade pratat summor på 80 miljoner kronor till Malmö FF, om det nu stämmer. Om han hade inte spelat i landslaget, hade det inte varit på de nivåerna. Absolut inte. Nej. Intressant. Det ni var inne på också då, ursäkta, det ni var inne på också med just landslag, eller om man tar sig vidare till Europa League och så vidare och gör bra matcher där, eller till och med Champions League. Till exempel ett sånt lag som Midtjylland som nu har tagit sig in i Champions och har spelat mot Liverpool och i en tuff grupp där. Det kan också vara det lilla som räcker ibland för att en spelare ska kunna ta det steget. Så att det kan vara väldigt brett, men det kan också smälla till om man hamnar rätt i just att göra rätt matcher vid rätt tillfälle och så vidare. Ja, men det är riktigt. Midtjylland för övrigt spelar väl också ut i Europa när de sålde Sørloth där. Det är ju transferrekordet i Skandinavien. 145 miljoner kronor såldes ju han från danska ligan till, vad var det, Crystal Palace tror jag att det var, som norpade honom. Ja. Men intressant att du tar upp Malmö tycker jag, för där är det ju lite vilda västern ändå får man väl säga med Rasmus Bengtsson. Eller jag vet inte om han är inte uttagningsbar till match i alla fall, sen vet jag inte om han tränar eller hur det är. Och det leder oss in på det här med hur man tycker att föreningen ska liksom agera i dylika situationer med missnöjda spelare eller spelare som vill vidare. Och jag vet inte, tycker du att Anton eller Christian, tycker du att det är en rimlig väg Malmö väljer att gå där med Bengtsson? Jo, men det tycker jag faktiskt. Han är ändå avlönad av klubben och hans jobb är att träna och vara så fit som möjligt för match. Och det, alltså om tränaren inte tar ut honom, så är det såklart tråkigt för honom, och han kan väl be och få bli så att säga transferlistad och få komma vidare. Men att gå ut och säga att man blir behandlad som en råtta, jag kommer inte ihåg, som en råtta, ja, det tycker jag att man ska få känna av på något sätt. Jag tycker att de gör rätt faktiskt. Sen så är de ju i en helt annan position att göra så än vad vi kanske är. Det är lättare att göra så mot en spelare om man har 500 miljoner på banken. Mm. Ja, men skillnaden är väl det att i Malmös fall, så jag menar för all del, jag tycker att det är helt rätt agerat. Sen så kanske det skiljer sig lite grann, som ni är inne på det, att Malmö vdn går ju till och med ut i media och säger det. Han är inte uttagningsbar, jag har tagit det beslutet, punkt. Det är verkligen så här tydlig kommunikation att det där köper vi inte, hans argumentation. Det kanske inte hade sett likadant ut i andra allsvenska klubbar. Man hade väl nog kanske bara sagt att nej, han är inte med i matchen, inga mer kommentarer kring detta. Men nej, där är det ju att man är extremt missnöjd över spelarens agerande och att man har liksom av resurserna kunna drämma det liksom. Vi har pengar på banken, stick du, vi har en ersättare klar, ingen är större än klubben, punkt slut. Nej, jag vet inte. Det är ju, ordvalet var väl olyckligt kan jag tycka från Bengtssons håll. Han får väl lite skylla sig själv kan jag tycka. Men om man tänker så här då, Pontus, om hur viktig är en spelares vilja kontra liksom föreningens vilja? Om vi tar den här hypotetiska 25-åringen igen och den verkligen, verkligen vill iväg, men det kommer inga bud som är bra nog. Hur viktig är spelarens vilja att komma bort? Hur mycket värderar man den och hur mycket försöker man tvinga kvar någon liksom? Hypotet. Väldigt svårt. Det är ju väldigt individuellt utifrån. Det kan vara både ålder, hur mycket de kostar
klubben, hur mycket vi kan tjäna, hur mycket spelaren skulle kunna tjäna utomlands eller i, vid ett klubbbyte. Så det blir ju väldigt hypotetiskt svar också i det. Så det är väldigt svårt att svara på, men självklart så vill vi ju framförallt om det är yngre spelare att vi ska ha en bra bra dialog, ett bra samarbete, att vi ska skiljas åt och att de här spelarna ska känna att de är välkomna tillbaka till IFK Göteborg. Och det ser vi ju väldigt tydligt att det är väldigt många, mer än i någon annan svensk klubb skulle jag vilja säga, spelare som är så förknippade med den föreningen och har den viljan att återvända till klubben eller föreningen. Och det ska vi vara jäkligt stolta över att ta vara på. Och just därför ska vi också vara otroligt noggranna och försiktiga med våra unga spelare, var och när vi släpper iväg dem. Mm. Vi hade ju Mats Gren här förra gången som vi spelade in. Och då pratade vi lite grann om det här med att han försökte pränta in i kanske framförallt unga spelares huvud. Det se till att klubben som du kommer till har betalat för dig och har betalat bra för dig så att du kommer in med en viss status. För om du går som free transfer så är det ju lättare att sätta på bänken och du är lättare att du inte kommer in med lite tuppkam in i gruppen. Hur tänker du kring det? Ja, men så är det. Men det kan ju vara både och. Det beror ju lite på vilken situation spelaren är i också. Får man en möjlighet att komma in någonstans och därifrån försöka göra det bästa av den situationen, även om de inte har lagt så mycket pengar på en just där och då, så är det ju också ett sätt att ta ett nytt steg i karriären. Men självklart så är det ju bättre, framförallt för de unga spelarna kan jag känna, mer än de äldre kanske, att det finns just den här viljan från klubben och att man inte blir en i mängden, utan att det finns en tydlig plan. Och det, där tycker jag att vi har ett visst ansvar i det också. Att förmedla det till spelarna. De har sina rådgivare, de har sina familjer. Men jag tycker att vi har ett ansvar i det också. Att, precis som jag sa tidigare, att det ska finnas en bra relation. Och jag tycker det är en del av det. Kan du bli irriterad på agenter som du kanske inte upplever vill spelarens bästa? Ja, definitivt. De som ser väldigt kortsiktigt, det har jag svårt för. Det är så otroligt viktigt, framförallt med unga spelare, att man tittar på det långsiktiga och vad vinner man över tid, både sportligt och ekonomiskt. Visst, du kan ta det här kontraktet nu, men vad innebär det om 2 år eller 3 år? Mm. Och där kan jag tycka att agenter agerar på olika sätt. Vissa gör det jäkligt bra, men det kan också bero på att de har samlat på sig en viss erfarenhet och kanske ett visst kapital, så man känner inte den stressen av att tjäna de egna pengarna. Men det finns definitivt agenter som agerar på olika sätt i det, och ja, jag kan bli irriterad över vissa agenters agerande. En fråga där just om agenter. Jag tänker att nu när det, som du också konstaterar Pontus, där man ser lägre transferaktiviteter bland klubbarna, så är det är ju så många led som berörs när transfermarknaden viker, och agenter är ju en utav dem. Jag tänker att märker man av inom svensk fotboll att agenter är lite mer, man ska kanske inte säga ordet desperata, men det är väldigt, väldigt mycket på nu att försöka få iväg en spelare så fort som möjligt till någon klubb, bara för att de får ju då del av den bonusen en spelare skriver på för någon klubb. Märker man liksom att det är, att tålamodet är kortare bland agenter nu när det råder en lågkonjunktur? Mm. Svårt att säga också individuellt och från agent till agent, och varje situation är unik i det, så att svårt att säga, ge ett generellt svar, ja eller nej. Däremot så känns det som just i
på vår hylla, om man ska säga. Så är det, har det varit ganska mycket aktivitet ändå. Och det är många agenter som känner att de har väldigt mycket att göra. Men det är också för att de inte har spelare kanske som är på den högsta nivån i Europa. Och därför så är aktiviteten inte helt lagt på is i alla fall. Vad det gäller den typen av spelare och agenter. Det är väl bara arvoderna som sjunker då säkerligen lite grann för agenten där som har diverse upplägg med vissa klubbar då. Med tanke på att transfersummorna blir lite lägre än vad de har varit förr. Ja, samtidigt så vill ju spelare och agenter fortfarande ha bra betalt. Och det blir ju alltid en förhandling i det såklart. Men till viss del så har det väl inte förbättrat situationen för agenter heller, absolut inte. En fråga där, vi nämnde ju lite grann, vi tog ju aldrig riktigt upp det där med Emil Holm. Det var ju en del som var lite så här fundersamma varför en spelare går till Sønderjyske. Sønderjyske då, som för övrigt lik många danska klubbar tidigare tycker jag har haft ganska dålig ekonomi. Sønderjyske i det här fallet hade ju i förra sommaren skulder på 30 miljoner kronor när de gjorde sitt bokslut. Värvade nu Emil Holm, men det visade sig att de var precis som många andra danska klubbar uppköpta av utländska investerare. Det var amerikanska investerare, skulle köpa Sunderland för övrigt, men det blev ju ingenting med det, så de tog Sønderjyske istället. Det var ju en grej det. Men tror du att danska ligan här kommer vara lite mer på offensiven nu med starkt kapital in? Tror du att vi kommer se mer allsvenska spelare som sticker över sundet? Det verkar ju vara lite mer lön just nu där ute. Ja, det är väl svårt, för jag kan väl känna spontant att jag tror att många svenskar känner samma sak, att allsvenskan i sig är mer intressant med publik, med arenor, med rivaliteten som finns, med många, får man ändå säga, spelare som har varit ute i Europa och som sedan har vänt hem till allsvenskan, bra fotbollsspelare. Så att ur det perspektivet rent alltså, vad ska man säga, känslan av att spela i allsvenskan, som jag vet är väldigt stark hos väldigt många, även hos danska spelare och norska spelare, som jag tror faktiskt är lite avundsjuka på allsvenskan och det avseendet. Sen är det ju som du säger, ekonomin är ju en stor del i det. Och danska klubbar ligger långt fram, och mycket på grund av att de är uppköpta och ägda av utländska investerare, och i Sønderjyskes fall då amerikanska. Jag tror det är någon inblandning med företaget Dell då, som har en del cash, kan jag tänka mig. Ja, man tror. Jag tänkte på en grej. Jag såg en film på filmfestivalen om han Martin Bengtsson, som du kanske kommer ihåg, som ju debuterade i Allsvenskan för Örebro sportklubb som 16-åring. Hamnade sedermera i Inter, där det gick fullständigt åt skogen och han försökte ta livet av sig och sådär. Och då tänker jag att det går ju ganska många Martin Bengtsson på en Sebastian Larsson, får jag för mig. Alltså de här akademierna i storklubbarna slukar ju väldigt, väldigt många spelare, och ganska få tar sig liksom till hela vägen till att bli fotbollsproffs. Hur jobbar ni med de unga killarna för att liksom, ja, men väga för- och nackdelar med att sticka till Chelsea, som han Edvin Andersson gjorde till exempel? Ja, det är ju väldigt intressant, och det är ju en pågående process där vi försöker, och där är ju framförallt Jonas Olsson, Roger och tränarna på akademin är väldigt viktiga i det, och försöker få spelarna att förstå att det inte ofta är bättre där ute i Europa, om vi så i Benfica eller Chelsea eller i Parma eller i någon annan större klubb. Där, som ni säger, man blir, kan bli, vilket är stor möjlighet, att man blir uppslukad av alla andra talanger, och att det blir att man blir en del av en fabrik, en fotbollsfabrik helt enkelt. Och det är ju utmaningen för de här unga spelarna, där vi ska försöka
få dem att förstå att IFK Göteborg kan vara den bästa språngbrädan ut till proffslivet, inte när man är 16-17 utan när man ska vara som bäst när man är 20, 25 och 30. Och även när man kommer upp och är 39 år som Zlatan. Men det är tufft och det är ju klart att det är något vi pratar väldigt mycket om hur vi ska göra. Och nu, senast var det ju då Emanuel Tanner född 05 som tar klivet till Parma. Och det är såklart tråkigt, men det är också agenter och rådgivare som är inblandade i detta och kanske har sina egna agendor i de här affärerna. Och jag tror att när väl spelarna kommer ut och att vi låter dem åka på provträning och så här i unga åldrar, så vill vi ju att när de kommer hem så ska de känna fan, det är inte bättre där än här i IFK Göteborg. Det är den känslan vi vill, och därför så förbjuder ingen att åka heller och titta på andra klubbar, hälsa på eller provträna. Sen måste det göras med måtta och vid rätt tillfälle. Men vi vill ju vara så bra som möjligt och ge våra talanger de bästa förutsättningarna. Samtidigt så är alla olika där och alla reagerar olika när ett kontraktsförslag läggs fram från en stor klubb. Men det är tufft. Men till Parma av alla klubbar. Alltså de är det är väl fantastiskt, otroligt. Vilken klubb. Ja, men de är väl ökända till och med i Italien. För att, alltså, när han, David Löfqvist, gick dit och bara fastnade i någon lånecirkus som aldrig ville ta slut. Liksom. Det låter ju... Och dit hade jag inte gått. Eller, De hade sin gyllene period innan när de hade en fantastisk talangutveckling. På den goda tiden när Serie A gick på TV3 där de verkligen förädlade talangerna, men sen sket ju sig. De hade väl 153 spelare ett tag i truppen och lånade ut väl allt och allting till diverse Serie B och Serie C-klubbar. Vet inte riktigt hur det är nu, men det är ganska stökigt i Parma just nu. De har det kämpigt där i Serie A. Ja, men jag tänker det är lätt för oss att sitta och säga att man inte ska göra det här när det liksom... Nu har inte jag någon koll på Tanners familjesituation och hur familjen har det ekonomiskt och sådär. Men när man liksom kan säkra upp ekonomin för sina föräldrar när man är tonåring genom att gå ut och leva, ja, vad agenter och klubbar säger, det är ett glassigt liv. Det är mycket att tacka nej till. Alltså som motvikt så... Alltså, det är klart att jag helst ser att alla stannar kvar, men det är svårt så länge inte vi kan matcha kontrakten. Jag vet inte hur ungdomskontrakten ser ut, liksom vad det är för löner det handlar om. Jag vet att i den... Martin Bengtsson fick väl en sign-on tror jag när han gick till Inter, men det får ju långt ifrån alla liksom. Så det är nog väldigt individuellt tror jag när du som ungdomsproffs, hur mycket pengar du faktiskt tjänar. Tror jag. Ja, men för många familjer så tror jag att det behöver inte bli så himla mycket för att det ska bli en stor skillnad. Då kan man då dessutom ha någon klubb som erbjuder att ta med din farsa ner, vi avlönar honom till att göra det här extra kneget eller så här nere, så blir det liksom den där lilla grejen som väger över. Som sagt, jag är ju romantiskt lagd och hade gärna sett att alla spelade kvar och att Blåvitt enbart hade en trupp fylld med egna talanger, men jag tror att det finns mycket lockande där ute som är svårt att säga nej till. På goda grunder. Och en och annan skåning kanske. Ja, det kan vi ju ta. Ja. Hörrni, jag tänker vi... tiden springer på. Så vi drar vidare lite. Och vad är det som får oss att tro att Blåvitt kommer vara bättre i år än förra året? Antonio? Oj. Ja, jag tror att en
bra försäsong där spelare från förra året hade en hel del skavanker som kom hem, får en bra försäsong, håller sig friska och krya, kommer göra att vi kommer vara mer redo för matchtempot så råder sen, alltså man ska väl börja. Verkar ju som att det kommer igång i april månad, vilket leder till att vi inte kommer ha så täta matcher som vi hade förra året. Det är bra utifrån skaderisken. Vi har Pontus Wernbloom som har kommit in i det, kommer förhoppningsvis må lite bättre. Jakob Johansson, Robin Söder exempelvis. Och så jag tycker att ställer man upp en startelva idag så känner jag mig jättetrygg av att bara den elvan kommer landa bättre än 12 i år. Har du Sebastian Eriksson som vänsterback eller inne mittfältare? Nej, just nu platsar han inte. Så beklagar Donny. Nu hördes du lite dåligt där. Det är som det är. Ja. Christian, vad... Ja, men utan att flörta med Pontus så tänker jag att när bollen rullar igång här så kommer vi ha en mer komplett och färdig trupp än vad vi hade när det rullade igång 2020. Vi kommer inte vara beroende av en halt och lytt Bjärsmyr, utan vi kommer ha ett solitt, ja, men en mycket mer solid trupp, och bara det borgar för att vi kommer sluta högre upp i år. Mm. Det jag vill tillägga där är att jag skulle säga som så att jag tror dock inte att vi är ett lag som tar en Europaplats i år. Det tror jag inte. Jag tror den sträckan är för lång. Jag tror att vi ska absolut växa upp. Det viktigaste för våran del är att vi tar kliv framåt. Om jag ska tippa, vad säger, tråkigt att tippa en tabell och vad vi landar på, så ser jag oss mer i mittenskiktet i år. Att vi tar kliv framåt, men jag tror inte vi kommer räcka till en Europaplats. Jag vet, man ska inte tippa tabeller, det är silly season och allt möjligt där. Men jag får ändå göra det, men jag tror inte att vi är inte toppen, men absolut, vi ska klättra från förra säsongen, det är ingen snack om saken. Mm. Ja, jag tar nog lite av allt det ni har sagt, men sen tror jag, det hade ju varit kittlande att se Sebastian Eriksson i en liten mer framskjuten roll. Som man hade, det är många år sedan nu. Innan Cagliari, du är den här aspekten. Ja, men då var han ju fan mig helt otroligt bra också. Ja, det var han, absolut. Ja, och när han kom tillbaka också. Jäklar vad bra han var. Det hade varit fint att se om han kunde närma sig den nivån. Då blir vi farliga. Det är ganska, ganska trångt där i mitten ändå, Daniel, där. Alltså, det är inte tunt i truppen när det kommer, men tänker mittfältet där. Jag tycker Kalej där vid vänsterkanten också, jag gillar det nyförvärvet skarpt verkligen som hämtades från Malmö FF. Han ska absolut spela och utvecklas. Sen får vi se, jag menar, det kommer ju röra sig till sommarfönstret. Vi får ju se, det kan plötsligt bli väldigt mycket aktivitet om det börjar komma in publik till läktarna runt om i Europa och liknande. Mm. För det är det handlar om. Kommer det in publik nu, då kommer ligorna börja vakna och känna att men vi har en intäkt här nu. Nu kan vi, visst ekonomin är kass här också, för fasken, inte backar du 1 miljard i sitt bokslut och de är ändå inte sämst i Serie A, det är ju helt skandalöst. Men då kommer det börja pumpa, så då kan det börja röra på sig. Så absolut, då kan Sebastian Eriksson få plats även i min elva, Daniel. Det är riktigt. Ja, kanske till och med Jannes. Älskar det, ja, riktigt. Ja. Jåken i EM, Sebban. Ja, men han var väl nära. Ja, nej, vi släpper det nu. Det är bra. Vi har bra mittfält. Det har vi. Pontus, vad är det som talar för oss i år? Ja, först och främst så älskar jag snacket och engagemanget här just nu. Det är bra tugg. Jag måste säga att jag håller med där i många delar av detta. Jag känner ju att vi har helt enkelt ett trupp redan nu som är bättre sammansatt än vi hade för ett år sedan. Och känns som att alla förändringar vi har gjort är, som jag sagt tidigare, positiv. Och det känns som att den här gruppen är bättre rent kvalitetsmässigt och även som grupp, vilket inte ska underskattas utan tvärtom. Det är otroligt viktigt att gruppen trivs tillsammans, att man skapar relationer som man kan använda på plan, och det skapas oftast
både på och utanför plan. Och där känner jag att jag har ett stort ansvar att ta in rätt typ av spelare. Och att då förändringarna med spelare som har försvunnit ska vara så lyckosamma som möjligt för att få till den här homogena gruppen som trivs tillsammans, som jobbar tillsammans, som pushar varandra, som vill vinna, som tar de där extra timmarna i gymmet och står kvar efter träningen och som går in till tränarna och ber om extra genomgång vad det gäller video och taktik och så här. Att vi har så många av de spelarna som möjligt. Och det kan jag väl känna att det hade vi kanske inte tidigare. Och jag kommer göra allt jag kan för att det ska vara så både nu och framöver. Och i det såklart att spela för vara och hålla sig skadefria. Det är en viktig del i detta. Att vi tränar på rätt sätt och att vi pulserar vår träning och matchtid här inledningsvis på ett bra sätt så att alla kommer in i Allsvenskan och Svenska Cupen på ett bra sätt. Och jag tror definitivt att vi kommer att klättra uppåt i tabellen. Vad är pitchen? Varför ska en spelare komma till Blåvitt? Det finns ju hur många anledningar som helst. Ni tre är ju en av anledningarna att intresset för IFK Göteborg det finns inte på så många andra ställen i en stor stad. Att man är så dominant, överlägsna och har det supporterstödet som finns här. Och att det ska vändas till något positivt. Och inte att det blir ett ok eller att man tycker att det är jobbigt. Och det snacket har jag väl haft med alla de som har klivit in i omklädningsrummet 2021, att de verkligen vill vara en del av IFK Göteborg och att man ser det som en utmaning. Och sen är det väl att vi ska uppåt igen. Vi ska upp och kriga om de där platserna och vara där vi vill vara. Och det tror jag många känner som är i A-truppen. Och många som jag vet vill komma hit också och alla uttrycker samma känsla att man vill vara med och ta Blåvitt upp bland de bästa lagen i Sverige igen. Och den känslan, den makten som det är, eller makten eller styrkan i det, det är starkt. Och där känns det som jag sa tidigare att gruppen just nu på träning och utanför plan är... Ja, den ser bra ut. En fråga där Pontus, det här är en teori jag själv tror på, men jag vill veta om det är faktiskt så jag tänker på just själva pitchen. Till exempel om man förhandlar med en ung spelare, är det fortfarande en pitch på det sättet att när man spelar i IFK Göteborg så är vi är ju ändå en säljande klubb, det får vi ju leva med. Men spelar man i IFK Göteborg, är det fortfarande pitch att det är lättare att komma ut till en klubb i Europa för man har mer ögon på sig på grund av att namnet IFK Göteborg eller om man exempelvis skulle signa för Örebro? Definitivt. Och det är bara att titta på våra försäljningar de senaste åren och framförallt de unga spelarna som har lämnat. Så självklart att det är en del av, inte vår strategi, men det kommer naturligt i samtal med både agenter och spelare som vi är intresserade av. Och där i det måste jag nämna att Ferran och Soccer Services är en viktig del i det. Där Ferran, som är väldigt uppskattad bland spelare, både yngre och äldre, men som kan tillföra något som få allsvenska tränare tror jag kan tillföra. Just den individuella utvecklingen med hjälp av individuella rapporter och analyser. Det hade jag fått det när jag var i den åldern som de är, då hade jag inte haft 11 landskamper, då hade jag haft lite fler. Det är så? Mm. Nej, jag vet inte, men det är definitivt en sak som de unga spelarna uppskattar väldigt mycket. Ja, vad kul. Ja, för där kan jag känna lite grann att ja, vi hade ju det är ju en liten topic det här med Ikon och Soccer Services, alltså att från det att de kom in, då var vi liksom i ett läge.
Det har ju hänt otroligt mycket i klubben. Det, för tusan, det känns ju som att det är knappt någon kvar. Det är typ du, Pontus. Och resten har dratt. Det har ju hänt en del. Det är liksom en ny klubbdirektör. Det är liksom nytt i sportchefsrollen. Ny tränare. Ekono som kom in då. Och den bilden man hade. Och den, när de kom in i bilden så kändes det som att då var vi en del i det läget. Att ja, men då ska vi utveckla ett spel. Lite krasst, det ska hållas boll, vi ska utveckla individuella talanger. Nu när det har hänt så himla mycket i föreningen, när det är så mycket nytt folk in, vad är Konos Soccer Services roll idag i Blåvitt? Är det precis densamma som när den kom in, eller har det utvecklats på någonting nu sett till hur föreningen ser ut med personer och tyckare och bestämmare? Nej, det har inte utvecklats eller förändrats så mycket. Utvecklats lite, ja, definitivt. Men förändrats så mycket, nej. För han är fortfarande en viktig del i detta. Och nu är det hans tredje år här. Och det är väl klart att många spelare, som jag sa tidigare, uppskattar honom enormt mycket. Och verkligen känner avtryck i vad han har kommit in med tillsammans. Då som med Soccer Services som hjälper till med de här analyserna och som sätter upp träningar utifrån hur vi spelar, utifrån vad vi behöver träna på ett väldigt teoretiskt fantastiskt bra sätt, måste jag säga. Och där hoppas vi att vi ska få egentligen en ännu större utväxling i att spelare ska utvecklas ännu mer. Vilket ska gynna oss och kanske spelarna, eller även spelarna, men också eventuellt i försäljningar sen. Och Ferran är central i det, och tillsammans med Rolle så känns det som att de har hittat en jäkla bra mix där de passar och kompletterar varandra på ett jättebra sätt. Där vi får många olika delar i ledarskapet och i det praktiska ute på plan också. I videogenomgångar och analyser. Så att det känns som att den konstellationen har satt sig på ett bra sätt, och jag tror den kommer att utvecklas ytterligare under året. Tillsammans då med William som har kommit in som ytterligare assisterande tränare och videoanalytiker, så känns det som att vi får ut väldigt mycket mer av staben och framförallt tränarna i detta. Och i upplägget densamma, liksom det att det, man har liksom ett antal spelare som man jobbar lite mer med, Soccer Services, som man liksom analyserar och jobbar lite mer som det var innan. Ja, och det är väl skillnaden är väl då att det är lite fler spelare år för år. Så att om det var 6 inledningsvis, så är vi väl uppe på 12 spelare nu, inklusive våra en del av våra akademispelare. Okay. Så att det är definitivt intressant och spännande. Jag vet att spelarna uppskattar det mycket, och jag vet att det kommer ge dem mycket också. Mm. Nej, för jag kan ju känna lite grann, alltså, att man har varit lite osäker på vad Soccer Service står för. För jag kan ju känna, alltså, det har varit lite grann att Soccer Service har ju, kan jag uppleva, i supporterskara hamnat i ett litet fack, i att det ena ledet kan känna liksom att det här är väldigt bra, det här är en utvecklande process, medan det andra ledet kan känna lite grann med Soccer Services, på något sätt hamnar de i det facket att de var en del utav det här segmentet tålamod som anammades mycket utåt, där att vi håller på att bygga någonting. Och med all respekt, alltså, ordet tålamod försvann ju lite grann här nu när Poja lämnade jobbet och det blev roll in, och då blev det lite mer fokus, det pratas plötsligt lite mer om resultat. Och då blir ju den frågan liksom, det är Soccer Services med i detta? Så det är kul att höra, som du säger det, Pontus, att ja, men det här är ju spelare som uppskattar detta. Du själv hade ju, som du säger här, jag hade nog haft fler landskamper. Jag tror ju att det är väldigt klokt att prata mer om Soccer Services, tror jag, utåt sett också till supportrar. Förstå lite, vad är det de faktiskt gör, utan att gå in i detalj, men att de är en viktig del i klubben. Det tror jag är väldigt nyttigt att prata om faktiskt. För jag tror att det är inte många som vet riktigt vad Soccer Service gör idag för IFK Göteborg, om jag är lite fräck och hårdra det. Nej, jag kan väl hålla med om det, att det finns säkert förutfattade meningar som, ja, osanningar i detta, och att Soccer Services ska vara en del av hur vi ska spela fotboll och så vidare.
eller vilket spelsystem eller typ av fotboll vi ska spela. Och det är egentligen Ferran i detta som är en del av tränarteamet, ledarteamet som är med och bestämmer hur vi ska spela. Men där har inte han något större mandat än någon annan i detta. Han är en otroligt skicklig fotbollstränare med en fotbollshjärna som är topp och har ändå haft förbundskaptenen till höger och vänster och väldigt många skickliga tränare, men han är definitivt en av de bättre. Även om inte jag är spelare så är jag med hela tiden och vet vad han säger och vad han förmedlar. Men det är ju framförallt just det individuella och de individuella analyserna och rapporterna för att utveckla spelarna individuellt som i sin tur utvecklar oss som lag och som förhoppningsvis då ger oss både ekonomisk och sportslig utveckling. Jag måste ju fråga, vi är ändå inne på det här och surrad värva unga talanger. Alltså, det säger Pontus, nu har ju ni surrat där med scouten och ni ser liksom en grabb här, bara, vilken talang. Är det en pitch till den här grabben och säger att, hör du, signa för oss. Du kommer vara en av de spelarna som Soccer Service kommer jobba lite extra med och vi kommer titta närmare på, du kommer få en sån här utveckling. Är det en del i förhandlingarna eller? Det är väl klart att vi pratar om det för de spelarna vi kan känna att det är aktuellt. Så att sen hur mycket det skulle påverka ett beslut, det vet jag inte. Men det är väl klart att det... De är ju från Barcelona, herregud. Det borde ju vara otroligt. Ja, det är kanske Real Madrid-fans som vi varvar in. Så då är det inte så populärt. Det gäller att känna av det först. Gå in och kolla vilket favoritlag de har. Nej, men det är skämt åsido så är det klart att vi nämner detta för de spelarna som vi kan tycka det ska vara aktuellt för. Kolbein till exempel är ju inte superaktuellt att vi ska gå in och lägga den tiden och energin och pengarna för att hjälpa honom ytterligare i den individuella utvecklingen så att säga. Det kommer vi göra ändå, vilket vi gör med alla spelare. Rolle och Ferran och William nu, de sitter ju ner med alla spelare. Om det så är Pontus Wernbloom eller Jaja eller Kalle Johansson som är ny, så är det ju ändå individuella möte och videogenomgångar för att utveckla då både spelare och oss som lag. Men det är klart att det här lilla extra, det självklart så nämner vi det för de spelarna som det kan vara intressant för. Vi har fått jättemånga frågor till dig Pontus från lyssnare. Det är rekord Pontus. Det är rekord, ja. Med god marginal så vi kommer absolut inte dra allihop, men vi kör ett axplock i alla fall. Så kanske någon blir glad. Leif Loket Olsson, antagligen inte den Leif Loket Olsson. Undrar hur bra Colin får du där? Min son Colin, han fyller 17 nu nästa månad och är i Lens i Frankrike i deras akademi, och han sköter sig bra. De har haft det tufft nu med covid och han har haft lite skador och så. Det är för tidigt att säga. Han är duktig och passionerad, vilket är det viktigaste. Älskar att spela fotboll, sen får vi se framöver. Ja. Fanns alternativet att förlänga med Holm, frågar Håkan Stenström. Ja, precis som alla andra spelare vars kontrakt går ut 2021 och även 2022 för den delen. Vi vill ju jobba med förlängningar och det var vi ju väldigt duktiga med 2019 tyckte jag, detta året, till exempel. Men 2020 så har vi inte kunnat gå vidare på grund av ekonomi, covid-19, osäkerhet vad det gäller budget och framtid och hela den biten. Så vi har inte kommit så långt, men självklart är det något vi inte bara skulle diskutera med Emil utan även andra spelare nu framöver när vi väl får klarhet i vad som gäller. Den här frågan, alltså hur bra är du på Football Manager? Det var många år sedan jag spelade. Så ingen aning.
Men det var nog någon gång i början av 2000-talet när jag var lite aktiv på i Football Manager. Värvade du dig själv då? Nej, det kommer inte jag. Nej. Klart du gjorde. Får jag fråga, spelar du Championship Manager någonting? Är inte det samma sak? Är det samma Football Manager? Är det så? Eller? Ja, man kan gå in i detaljer. De tidigare årgångarna hette Championship Manager. Sen bytte de namn till Football Manager. Så det är samma sak, fast äldre. Ja. Då är en kritisk fråga. Spelade du 01-02? Om jag spelade den manager-spelet eller... 01-02. Var det det var säsong 01-02? Ja, det kan det ha varit. Jag kan inte svara på det. Ja, men det var ju där det att man skulle alltid värva Maxim Cigalko från Dinamo Minsk, en jävla målspruta, ta in Arjen Robben tidigt, han var i Kroningen och det var ju otroligt. Jag värvade dig Pontus Svanerud många gånger, för du hade ju bra stats där och bra betyg i Monaco, men fan, du funkade aldrig i mitt truppbygg. Du fick ju bara en sexa hela tiden. Din brorsa däremot, jag tog ju han från Landskrona där, han var ju, fick ju bättre betyg, men vad fan, hans stats var ju bedrövliga, men det passade inte alls in i systemet. Jag bara säger det till dig där, att det funkar inte med dig. Det måste ha varit någon bugg eller något. Ja, det är en bugg. Absolut. Jon Kuckler eller Kursler eller vad det kan vara. Skåne. Hur blev du blåvit? Nej, men som säkerligen många av er som lyssnar eller är blåvit supportrar, så växte det fram i början på 90-talet. Eller i mitten på 90-talet då Blåvitt hade sin storhetstid som vi snart kommer uppleva igen. Mm. Men jag blev uppbjuden av IFK Göteborg och fick gå på Champions League-matcher och vara sommarproffs. Och på den vägen blev jag frälst helt enkelt. Härligt. Kunde ju inte välja Malmö FF eller Helsingborg. Det fanns ju inte på kartan. Nej. Nej, du är från Landskrona, det går ju inte. En sista fråga. Hur gick tankarna när du traskade fram mot straffpunkten i cupfinalen och när bestämde du dig för högerkryss? Tankarna gick som aldrig tidigare när jag slagit straffar, vilket jag har gjort ganska mycket, men då hade jag alltid bestämt mig. Det hade jag inte gjort den gången, vilket var lite oroväckande, men efter lite funderande så blev det kryss. Brukar vara ledigt där, som de säger. Ja, det brukar vara ledigt. Jag vet inte om någon annan hade varmt upp det tidigare, men det var inga konstigheter. Nej, det kan ju låsa sig lite. Jag tror det var Henke Larsson i VM mot Tyskland, va? När han bestämde sig sent och tänkte skjuta åt vänster, men det blev höger. Det är väl viktigt att bestämma sig, tänker jag. Ja, i alla fall innan du skjuter till bollen, om du inte kör en brolinare och avvaktar hela vägen in till sista sekund eller sista stunden innan du touchar bollen. Ja. Vi har ju Rolles straff nere i Barcelona också när Torbjörn vägrade ta den. Ja, just det. Har du tagit upp den med honom ännu? Nej, det... Det får du göra. Nej, jag vet inte om jag ska göra det eller inte. Vi får se. Nej. Nej, det kanske kan vara. Men han slog in några straffar efter det, så han lärde sig något av det också. Oh. Det blev en skaplig spelarkarriär. Får man säga. Det får man ändå säga. Anekdoter. Har vi några sådana att bjuda på? Jag är tom. Du tom. Pontus, du har ändå varit ute i den här världen som vi har suttit och pratat om nu. Nej, jag har ingen. Jo, det finns väl en hel del såklart. Monaco-tiden var väl ganska fullspäckad med anekdoter. Trezeguet eller Barthez eller något? Ja. Vi vann ju ligan där ett år, eller mitt andra år, vilket var helt fantastiskt. Men då var vi ju i praktiken inte helt klara, men
ett resultat gick med oss dagen innan vi skulle spela vår hemmamatch för att säkra guldet, så att vi behövde förlora de fyra återstående matcherna och tappa jättemycket målskillnad, men det tyckte inte jag var, och några andra var direkt. Det var inte klart, för att det var inte klart. Men ett helt gäng tyckte att det var klart, så att de gick ut och festade ordentligt i alla fall. Och det märkte man när man kom till frukosten dagen efter, när man var taggad på match och sådär. Där vissa var lite trötta. Och sen så behövde vi en poäng på kvällen där i den matchen. Och då fick jag hoppa in när det var en kvart, 20 minuter kvar tror jag. Och vi låg nummer 2-1. Och då spelade jag fram Marco Simone som sköt och Dadu Perso styrde in bollen. Så då säkrade vi guldet. Och det var helt fantastiskt såklart att få vara med om det i så ung ålder med så fina fotbollsspelare runt omkring mig. Och sen då så var det ju fest på riktigt såklart. Och vi hamnade på den exklusiva nattklubben i Monaco. Och till slut så blev väl klockan ganska mycket på natten eller morgonen, jag vet inte. Men då var jag lite mer taggad på att fira guldet i alla fall. Så det var väl jag och någon annan kvar, trodde jag. Men när väl kyparen kom med notan där så var det inte så många fler kvar på stället. Så den var ju betydligt dyrare än vad jag tjänade i månaden på den tiden. Men jag fick ju ändå på något sätt lösa det. Och sen så fick jag räcka upp handen dagen efter på träningen och sa att jag fick säga liksom, ursäkta, men jag fick betala igår. Kan ni swisha, höll jag på att säga. Men det fick man inte då. Nej. Jag kunde. Det kan man väl inte fortfarande i Frankrike. Men i alla fall, jag fick ju fråga snällt om jag kunde få lite pengar tillbaka på den. En Heineken i centrala Monaco ligger väl bara på det en bra bit över hundringen för att få en 33 centiliter. Alltså, den notan måste ju varit... Du kan ju typ köpa stora saker i Sverige för det där. Får man fråga vad den låg på någonstans, den där notan? Jag vet inte om det var, om vi fick något rabatterat pris eller sådär, men jag tror det var 100 000 ungefär, svenska då. Men ja. Men vi fick nu något rabatterat, jag kommer inte ihåg exakt. Men det var väl precis så att mitt kort kunde ta det, eller... Jag tror nu jag fick till och med låna av någon som var där för att betala en del. Nej, jag kommer inte ihåg exakt. Men ja. Struligt var det. Stökigt var det. Ja, stökigt var det. Men det ska det vara när man vinner ligan. Helt rätt. Yes. Har du några avgångskrav? Jag. Ja. Det kan man ha. Nej, inga kommentarer. Nej. Bra Pontus, det kom. Det fan var skönt, ingen kommentar. Det gillar man ju. Nej, bra. Någon annan som har någonting att tillägga? Ja, jag tycker att villkorstrappan kan avgå på nytt. Det här, läste rapporter här från Enable och liknande. Läste, tog del också lite grann vad som kom fram. Det var väl Fotboll Stockholm som hade grävt ordentligt här hur polisen resonerade om förra året. Och de ansåg ju att det var väldigt, väldigt lyckosamt år då, med tanke på att de inte behövde göra några insatser i fotbollen. Men det som irriterade mig lite grann i den rapporten och som sätter mitt avgångskrav var på att 2019 då för all del, så var det ju en hel del protester mot villkorstrappan. Vi hade bland annat att det var ju till och med att ståplats var tom, man kom in efter ett tag, man hade liksom även tyst, det var en del under matchen där man satt helt tyst, och polisen klassade det som en fredlig demonstration och de tyckte att det var positivt, att de menar på att det här var otroligt bra respons, och de såg det som väldigt positivt att klackarna var tysta eller inte ens dök upp. Ja, men det är oroväckande liksom att det kan vara att man har en sån skev bild av supporterkulturen. Pontus var inne på det, liksom det vad supporterkulturen gör idag och attraherar spelare, vilken stark position den har i Sverige. Men när vi har en polismyndighet som inte, alltså, ser det på det här sättet och får styra det på det här sättet utan att det blir någon form av
argumentation från position, från personer i ledande positioner, politiker i all del. Ja, men det är skrämmande. Jag tycker det är så jävla uselt. Så nej, avgår det avgår så det står härligheter. Dan Eliasson, nej, han har redan avgått i och för sig. Ja, igen. Ja, han har väldigt mycket jobb att avgå ifrån. Alltså. Ja. Pontus, du ska ha jättestort tack för att du ville vara med och stort tack för din tid. Mitt uppe i den här hektiska perioden dessutom. Det är vi väldigt glada för att du ställde upp på. Verkligen. Ja, men tack själv för att jag fick vara med. Och hoppas att vi ses på Gamla Ullevi så fort det bara går. En liten fråga till. Hur kändes det här? Till mig? Ja. Är vi klara nu då? Eller, ja, okej. Okay. Ja. Ja, nej, men det kändes kul. Kul. Bra snack och intressanta saker ni tog upp. Och, jag försökte bjuda på så mycket jag kunde utan att avslöja några jättesensationer. Så att det var väl bra. Och det ska bli kul att lyssna på er framöver. Och du är välkommen åter, herregud, som sagt. Så jag menar, det händer ju alltid saker framöver också. Så du är mer än välkommen tillbaka hit och surra. Och kanske en period där det inte kanske är mitt i högsäsongen vi kontaktar dig, som sagt. Så när det är som mest att göra. Men... Ja, lite dålig timing. Ja. Ja. Ja, vi säger tack återigen till Pontus. Och tack för att du har lyssnat. Ha det gött. Hi.